Vodkans rötter i Sverige och grannlandet Finland går ju djupt ner. Just nu diskuterar EU regler för kvalitetskontroll av vodka. Och Ryssland försöker stenhårt att övertyga om att det verkliga ursprunget för den starka genomskinliga vätskan är spannmål. Ryssland kastar in brandfacklan ordentligt och säger att etiketten vodka ska bara få sättas på flaskor med sprit gjord på bara spannmål. Seems to me European people should consult with Russians about the quality of vodka and about the value of spirit in vodka, everything. The clearance of water for vodka. That's it. Everybody could consult with us because we're drinking vodka. Förslaget har rört upp känslorna i sydeuropeiska länder som ofta använder rester från vinproduktion till att göra vodka. Rysslands förslag skulle innebära att vodka som inte är gjord på säd inte får kallas vodka utan bara sprit helt enkelt. Vodkaproducenter i Sverige, Finland och Polen tycker att vodkans ursprung kan få vara potatis också, förutom sädesslag. Vodka är en av världens mest populära spritsorter, men före 1950 var det knappt någon utanför Östeuropas gränser som drack drycken. Vodkan har spritts i världen tack vare några mycket kända fans, såsom Pablo Picasso. Namnet vodka kommer från det slaviska ordet voda, som betyder vatten.